orkade stå och så. Voilà. Men du kanske får köra för in lite, annars kommer jag att utanför mattan lite, bara ja. Snyggt. Okej, okay. Jag släpper det så länge. Nej, nej, så. Och så står du längre fram så får du hålla i den. Så får du fånga ihop den. Ni är redo på det. Men du kör båda samtidigt? Direkt, eller? Ja, i det här läget kör jag båda uppifrån. Ni med? Ja. Hej och välkomna till vår serie med intervjuer kring videoproduktion i Helsingborgs stad. Idag ska vi tala med Göran Svensson som ska berätta lite om vad man på stadsledningsförvaltningen arbetar med nu under 2015 när det gäller videoproduktion. Ja, Göran, vad är det på gång hos er? Ja, det är en hel del. Bland annat så arrangerar vi den här dagen för att kunskapsöverföra information till, eller och ett stöd till kollegorna ute i förvaltningen med hur man kan arbeta med film i vardagen på ett enkelt sätt.